Ja, men då representerar jag OFF. Jag delar ordförandeskap i Oberoende Filmares Förbund. Och vi är i dagsläget på 140 medlemmar. Och jag ser väldigt många av er här. Och jag hoppas verkligen att ni kommer in med inlägg i debatten efter alla tal. Vi blev bjudna hit för att presentera våra visioner för framtida filmpolitik. Och vi har ett jättekonkret förslag. Men innan dess skulle jag jättegärna vilja gå in på några av de nya och gamla nyheter. Det nyaste är att i dagens läge efter att Ratos har köpt upp SF, som i sin tur äger 95% av Sveriges biografer, är det så att svenska staten ingår i ett avtal med ett riskkapitalbolag. Alltså skattepengar som är avsedda för kultur blandas idag med rena riskkapitalpengar. Jag tycker att det är lite science fiction rent i politiska värderingar. Men en sak är klar, det vidgar begreppet vad som är rimligt. Så det är bara en parentes, det är inte ett förslag. Men när man pratar att kanske filmlag inte är rimligt, så tycker jag att man kan nu få tiden se vad som är rimligt och vad som inte är rimligt. Nästa nyhet som är lite äldre men som infördes chockartat och som var våra medlemmar bara stormade mot och inte minst institutet själva är att hälften av spelfilmstöd utan någon utredning eller förvarning har blivit automatstöd. Det vill säga att stödet ska utgå med 30% av budgeten till filmen med minimibudget på 14 miljoner. Vilket innebär att det är ganska konkret vilka sorts produktioner som kan få stöd när man har den här sorts minimibudgeten. Och med estimat på 250 000 besök på biograf i Sverige. Så hade jag själv ägt aktier i Rata så hade jag nog också fattat att det inte är jättedåligt affär. En till nyhet som är rätt så gammal men som är fortsatt mycket aktuell. Det är att långfilmstöd kan ges bara till etablerade producenter och det fortsätter vi kritisera. Med etablerad producent anses att det är två långfilmer eller att en person som har gjort två långfilmer eller två tv-serier. Detta har vi använt i EU-kommissioner och det har gått som det har gått, men detta betraktar vi fortfarande som ett sätt att motverka oberoende, jämställdhet och mångfald. Men det allra tokigaste av det här är att vi inte anser att det inte finns något som helst belägg, inte ens ur historiskt perspektiv. Att få för sig att det som är värdefullt kommer per automatik att göras av de som gjort mest och det som var det dyraste att göra. Eller är det så idag att det enda kvalitetsbegrepp vi förmår till i det här filmsystemet är att kvalitet är det som gör sig etablerade. Då har vi ett förslag i ett land där de etablerade sig till att öronmärka pengar för att producera material för fönster som ägs av riskkapitalbolag med skattepengar avsedda för kultur. Krav på en ordentlig politisk maktutredning inom filmområdet. Det är det konkretaste förslaget vi kan ha i dagsläget. Idag har vi ett filminstitut som är förhandlingslösning mellan staten och branschen om som arbetar utifrån ett uppdrag. Som alla andra organisationer, även institutet, kan inte vara helt säkra över sin överlevnad 2020. Vi måste verkligen jobba filmpolitiskt för att vi ska få det filmklimat vi vill ha. Vi har bolag som har som mål att göra vinst och det är toppen för det kan de syssla med. Men man kan inte, vi får inte rikta bort fokus från svenska staten. Och riksdag som fördelar våra skattepengar på ett så fullständigt odemokratiskt sätt. Där kräver vi ett politiskt utredning av dem. Och de som faktiskt gör filmerna, alltså upphovspersonerna och producenter och de mindre bolagen, måste få vara med sin erfarenhet när man diskuterar fördelningar av statliga medel. Vi tror bestämt att det bästa vi kan föreslå i Kverige är att ägna oss ett mycket noggrann genomlysning av om hur det här områdets funktion i samhället ser ut utifrån alla möjliga perspektiv. Genus, mångfald, demokrati med mera. Och jag tror att lika så som i ett kapitalistiskt världsordning så är på vårt område också det här problematiken handlar väldigt mycket om språkfrågor. Samma ord som kulturellt, kvalitet, till och med film, används med helt olika definitioner utifrån behov. Vad menar vi egentligen med begreppet film? Det tycker vi också borde utredas. Film är idag en teknik som är avsedd för produktion på Ratos biografer. Sen är den också en teknik som kan användas för att skildra andra saker. Men då måste vi se hur stor medel idag som stödjer utvecklingen av det som är det sistnämnda.
Inte minst vill vi gärna få reda på vad vi menar med producent. Och vilka företagsformer som gör filmerna som anses ha kvalitet. En till fråga är, som också ni varit inne på lite grann. Hur kommer det sig att inte samma filmer som publiken vill ha då, sägs det så, som är de enda svenska filmer som går upp på biografer, kommer också med på festivaler? De vinner inte ens guldbaggar. Har de inte kvalitet? Är de usla? Återigen, vad är kvalitet? Och varför har diskussionen kring kvalitet försvunnit? Så det är en till konkret förslag. Vi måste få tillbaka den här diskussionen, för annars förstår vi inte vad det är vi sysslar med. Och inte minst, då det handlar i så stor utsträckning om språkfrågor. Vem ska ha tolkningsföreträde för att bestämma över dessa ord som ligger i grund till verksamhet? Och sen inför kvällens diskussioner och inför det här årets ambitioner, att vi måste vara uppmärksamma. För vi anser att vi måste ägna oss åt analys. För vår ambition är att hitta lösningar i ett system som i grunden är fullständigt förkastligt, kan bli till plåster som till slut legitimerar och bevarar det man egentligen vill förändra i grunden. Så återigen, en ordentlig politisk maktutredning på vårt område.